Välkommen att fira högmässa på tredje söndagen i påsktiden. Dagens tema är den gode herden. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller tv-sändning. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstads pastorats hemsida och sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar. De finns på sidan 1424 och 1425 i psalmboken. Kollekten idag samlas in efter högmässans slut och är en rikskollekt som tillfaller Evangeliska Fosterlandsstiftelsen, EFS. EFS är en missionsrörelse i Svenska kyrkan som vill se människor och samhällen förvandlade av Jesus. Med den visionen för ögonen arbetar EFS både i Sverige och andra länder. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. På grund av rådande läge kommer prästen endast att dela ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Låt oss nu börja högmässan och lyssna till klockringningen i Jesu namn. Gud, möt oss idag med ditt ord. Låt orden befria oss från rädsla och fylla oss med kärlek. Amen.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Dagens rubrik är Den gode herden. Texterna handlar om relationen mellan herden och sin jord. En bild som används mycket i Bibeln är hur herden tar hand om sina får. Om ett får går vilse så går han efter och letar tills han hittar det. Får är ju flockdjur. De behöver varandra och tillsammans är de starka mot vargen. Nu för tiden pratas det mycket om flock och flockimmunitet. Vi människor är också flockdjur. Vi behöver varandra och mer än någonsin känner vi det nu. Vi vill vara tillsammans, umgås, prata, dricka kaffe, sitta nära varandra. Men det får vi inte göra nu. För nu är det viktigt att hålla ett mellanrum emellan oss för att förhindra smittspridning. Gemenskapen får vänta tills virusvargen är lite mer hanterbart genom ett vaccin eller en medicin. Att avstå gemenskapen kan bli jobbigt, särskilt när det ska göras över en längre tid. Men för oss finns det ju fortfarande den som håller vår gemenskap ihop. I Jesus Kristus har vi en herde som är närvarande hos var och en av oss, oavsett hur stort mellanrummet emellan oss må vara. Vår herde gör oss delaktiga i en andlig gemenskap som visar att vi aldrig är ensamma och som ger oss kraft att kämpa oss gemensamt igenom denna virustid. Upp och hoppas, skulle vår herde Jesus kanske säga. Ni hörde rätt, inte upp och hoppa, utan upp och hoppas. Håll hoppet uppe, tappa inte modet och kom ihåg de där gamla orden ur Psaltarpsalm 23. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar, han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Så låt oss tillsammans be om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppleva vår kärlek. Amen.
Vi ber dagens bön. Barmhärtige Gud, som lät din son ge sitt liv för oss för att sen uppstå, låt honom vara vår herde och leda oss genom kamp och fara till vila, glädje och evigt liv. I Kristi den uppståndnes namn. Amen. Jesus kallade sig själv för den gode herden. Tanken på att Gud skulle sända en herde för att samla Israels skingrade får finns redan hos profeten Jeremia, som levde cirka 500 år före Kristus. Vi läser från Jeremias bok, kapitel 23, verserna 3 till och med 8. Så säger Herren, Israels Gud: jag ska själv samla dem som finns kvar av mina får från alla de länder dit jag fördrivit dem och föra dem tillbaka till deras betesmarker. Där ska de bli fruktsamma och föröka sig. Och jag ska ge dem nya herdar som ska valla dem så att de inte längre behöver vara ängsliga eller rädda. Och ingen av dem ska komma bort, säger Herren. Det ska komma en tid, säger Herren, då jag ska låta ett rättfärdigt skott växa ur Davids stam. Han ska vara konung och härska med vishet och skapa rätt och rättfärdighet i landet. Under hans tid ska Juda vara skyddat och Israel leva i trygghet. Detta är det namn han ska bära: Herren, vår rättfärdighet. Därför ska det komma en tid, säger Herren, då man inte längre säger: så sant Herren lever, han som förde israeliterna ut ur Egypten. Utan: så sant Herren lever, han som förde Israels ättlingar ut ur Nordlandet och hämtade hem dem från alla andra länder dit han fördrivit dem, för att låta dem bo i deras eget land. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
första Petrusbrevet uppmanas församlingarnas ledare att vara som herdar för församlingen. Hur uppdraget ska skötas kan vi läsa om i första Petrusbrevet 5, verserna 1-4. Till era äldste riktar jag nu denna maning. Jag som själv är en av de äldste och kan vittna om Kristi lidanden. Jag som också ska få dela den härlighet som kommer att uppenbaras. Var herdar för den jord som Gud har anförtrott er och vaka över den. Inte av tvång utan självmant, så som Gud vill. Inte av vinningslyssnad utan av hängivenhet. Uppträd inte som herrar över dem som kommit på er lott, utan var föredömen för jorden. Då ska ni, när den högste herden träder fram, krönas med ärekransen som aldrig vissnar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos evangelisten Johannes. Nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter och Jesus gick omkring i Salomos pelarhall i templet. Då omringade judarna honom och sa: "Hur länge ska du hålla oss i ovisshet?
Om du är Messias, så säg det öppet. Jesus svarade, jag har sagt er det, men ni tror det inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig. Men ni tror mig inte, därför att ni inte hör till mina får. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och det ska aldrig någonsin gå under, och ingen ska rycka dem ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt annat, och ingen kan rycka det ur min faders hand. Jag och fadern är ett. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vinter i Jerusalem, och Jesus han vandrar omkring i Salomos pelarhall. Och fastän Jerusalem ligger så långt söderut, så kan det vara ganska kallt där på vintern. Jesus han sveper in sig för att hålla värmen, och han vandrar vidare. Det är en stor fest i Jerusalem, den så kallade tempelinvigningsfesten. I 8 dagar så firade man återinvigningen av Jerusalems tempel, som ägde rum 164 före Kristus. Att vara just 8 dagar kommer av en berättelse i Talmud om ett mirakel. Det fanns enligt den berättelsen bara olja till templets lampor för en enda dag. Men Gud såg till att oljan räckte i de 8 dagar som behövdes för att få fram ny tempelolja. Festen kallas också för Chanukka, och varje kväll så tänds ljus till minnet av detta under. Om man har en 8-armad ljusstake, en chanukka-stake, som man ibland också kopplar samman med adventsljusen inom kristendomen. Ljusets fest kallar man det här ibland. Man kan fråga sig varför Jesus var just där. Var det kanske en samlingsplats bland många för den unga kyrkan som började leva ett liv med gudstjänster och så? Trängseln är påtaglig i Jerusalem den här tiden. Vi vet inte om det är några lärjungar där också, men det är väl ganska troligt. Sammansättningen av människor var säkert då, liksom idag, både spännande och ibland anledning till oro. Det var en mötesplats för olika religioner, olika folkslag. Stora skaror av pilgrimer hade kommit från olika platser. Och ur folkmassan så löser sig en grupp, troligen fariseer. Och de ställer sig runt Jesus, och dessa lärda män frågar honom hur länge han ska hålla dem i ovisshet. Om du är Messias, så säg det öppet, säger de.
Man kunde tycka att Jesus genom sina handlingar och allt det han hade sagt och gjort skulle ha övertygat dem om vem han är. Problemet var nog att Jesus inte passade in i deras traditionella, militära, nationalistiska förväntningar på den nya messias. De ville istället ha en slags produkt, ett svar som för alltid skulle gälla. Problemet är när en relation omvandlas till en produkt. De såg inte att kristen tro är liv, någonting som vi får fortsätta och alltid leva av. Jesus han resonerar omkring detta med att somliga kan ta till sig detta men inte andra. Och vi får bilden av detta med fåren och herden. Att vissa får som hör till honom men inte andra. Mina får lyssnar till min röst, säger han, och jag känner dem och de följer mig. Och de kände genast igen bilden av herden som ropade på sin jord. Men bara de som kände igen ropet kom fram. För andra var det obegripligt. Den som varit med dem, de har lockat till sig boskap, vet vad det här handlar om. Vad är det då som gör att somliga känner igen herdens röst men inte andra? Hur kommer det sig att för somliga människor så kan kyrkklockorna ringa aldrig så länge och det blir bara ett pittoreskt inslag i stadsbilden, medan andra uppfattar klockornas klang som en kallelse från Gud till bön och gudstjänst? Kanske det kan ligga något i detta med hur vi ser på tron och givetvis hur mottagliga vi är för den. Är tron endast en produkt eller är det liv? Ja, när frågan ställs så är väl svaret ganska självklart. Det handlar som alltid mycket om de öppna händerna, de som är mottagande, istället för den knutna och nedåtvända handen som ingenting kan ta emot. Det förutsätter en vilja att ta emot. Den heliga Birgitta säger att människans vilja är som ett handtag som Gud tar tag i och leder mig vidare efter trons väg. Det handlar om att ställa sig inför Jesu blick. Det berättas om en fotograf för länge sedan som vandrar omkring på en fotoutställning någonstans. Och så stannar han inför ett av de allra äldsta fotografierna som någonsin har tagits. Det föreställer kejsar Napoleons yngste bror Jerome från 1852. Och då får han en ingivelse att de ögon som han nu ser i broderns, de ögonen har sett kejsaren. Och på samma sätt med oss och vårt förhållande till Gud, till Jesus Kristus. Vi kan inte se Guds ögon, men Gud vänder ändå sina ögon till oss varje stund. I bibelordet, i nattvarden, i bönen, det som vi kallar för nådens medel, så kan vi idag få en förbindelse till den helige. Kan vi vara Gud så nära som det är möjligt. Och det är också då som vi kan känna igen herdens röst. Att ställa sig inför herdens, inte granskande, men älskande blick.
Predikotexten avslutas med några ord som har varit väldigt viktiga inom kyrkans historia och som var direkt avgörande för fornkyrkan när det gäller att förstå vem Jesus Kristus är. Jag och Fadern är ett, säger Jesus. Det var biskopen och kyrkoläraren Athanasios i Alexandria som hela sitt liv kämpade för att man skulle ha en rätt förståelse av detta, vem Jesus är. Och framförallt att Fadern och Sonen har en likhet, en gudomlig likhet. Kort sagt att Jesus är Guds son. Idag så kan vi tycka att det här är detaljer som kanske inte är så viktiga. Men för Athanasios så ledde hans iver och hans kamp till att han 5 gånger blev landsförvisad och till sist satt att endast sköta sitt eget stift. Hans övertygelse kom säkert från olika håll. Naturligtvis detta att han hade läst det här bibelordet, jag och Fadern är ett. Men den förpackningen räckte liksom inte. Vi vet inte säkert, men jag förmodar att det också handlade om att han personligen upplevt något som bar honom i striden och gjorde att han gång på gång kom tillbaka och framhärdade sin ståndpunkt. Det berättas att Athanasios följde sin biskop Alexander som hans privatsekreterare till kyrkomötet i Nicaea 325. Och det här fick så stor betydelse för honom och han agiterade för sin ståndpunkt med stor övertygelse. Att leva inför Guds ögon redan nu, att lära känna herdens röst och att stå upp för den goda kampen är någonting av det som gäller i trons värld. Gud har omsorg om oss var och en. Jag är med er alla dagar, säger Jesus till oss. Eller som det står i den 23:e psalmen som vi hörde förut. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Innan vi sjunger nästa psalm, nummer 814, som finns i den nyare psalmboken, så vill jag bara påminna om detta med kollekten som är så viktig idag. För er som ser på tv så kommer numret, swish-numret fram inom kort. Så kollekten är mycket behjärtansvärd idag. Då sjunger vi psalm 814. Thank you.
Låt oss bedja. Välsignad är du Gud, vår Fader, som vårdar din skapelse och förbarmar dig över allt levande. I denna oroliga tid sträcker vi oss mot dig i bön. Vi ber om vishet, vägledning och uthållighet för alla dem som har ett övergripande ansvar i samhället. Regering, riksdag och myndigheter. Vi ber att de frimodigt visar tydligt ledarskap som strävar efter det gemensamma bästa. Vi ber också för dem som arbetar inom sjuk- och hälsovården samt andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner. Låt oss alla bidra till ett samhällsklimat präglat av dialog och respekt och med ett samhälle som värnar alla människors värde och värdighet. Vi ber för dem som drabbas av sjukdom och för dem som känner oro och ängslan. Ge oss kraft att som medborgare i Sverige och världen stödja varandra bortom egna intressen. Uppfyll oss med din heliga ande som du har sänt till vår förvandling. Ge oss förmåga att visa på den kärlek och solidaritet som Jesus Kristus visar. I Jesu namn. Amen. I Borgogemenskapen ber vi idag för Göteborgs stift och dess biskop Susanne Rappman. Samt Scottish Episcopal Church, Diocese of Glasgow and Galloway. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling, för Astrid och för Lias. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Kurt Erik Eriksson, som avlidit en ålder av 89 år, 10 månader och 4 dagar. Sigrid Inga-Maj Hedström, i en ålder av 96 år, 8 månader och 12 dagar. Laila Viola Olsson, i en ålder av 71 år, 2 månader och 7 dagar. Hans Thomas Svensson, i en ålder av 69 år, 7 månader och 1 dag. Siv Marianne Österling, i en ålder av 77 år, 4 månader och 4 dagar. Runa Kristina Hedström, i en ålder av 83 år, 8 månader och 24 dagar. Maj-Britt Linnea Thor, i en ålder av 85 år, 11 månader och 11 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek
och framtiden åt Guds beskydd. Amen. Thank you.
Tack för att du älskar oss. Du gav oss din son. Han gav sitt liv för oss. Han älskade oss till det yttersta, till döden på korset, för att vi skulle få leva. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lejonen och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. O Gud, sänd oss din heliga ande att välsigna oss och dessa gåvor som är Kristi kropp och blod. Tack för att vi är här och nu får möta dig. Tack för din öppna famn och för löftet att vi en gång ska få fira måltid vid ditt bord i ditt rike. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Tillrätt. Och alla ni som är hemma och längtar efter att delta i mässan, ni är inkluderat i vår gemenskap. Mm.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristi. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Livets Gud, vi lovar dig med hela din kyrka för din sons uppståndelse från de döda. Tack för påskens glädje och för att du i den heliga nattvarden ger oss del av det liv som aldrig dör. Din är makten och äran i evighet. Amen. Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Och så låt oss gå i frid och känna vår Herre med glädje.